En liten mystery box om lite kött här. 3, 2, 1, fireball! Där kan vi nice. Där vi då! Cheese. Domarna här, Gordon Ramsay, vem fan är du? Det är Samuelsson som vet på. Det är bland mina bästa brev. Jag skojar inte, jag svär på allt. Rullar upp med min subaya, farlig som piraya. Protein, protein, bänkpress. Så clean, king som Anders Bagge. Burger ner i kaggen. Alright, damer här, vi sitter här i bilen. Vi har åkt bil i flera timmar, nej det har vi inte alls gjort. En och en halv timme ungefär. Vi är framme i Nyköping nu. Och vi ska kolla på en bil till min storebrorsa Theo. Om bilen är nice så blir det förmodligen ett bilköp för Theo, vilket vore jävligt kul. Vi har kollat på flera bilar de senaste veckorna, månaden och så vidare. Men det vore ju kul om den här gick hem, om man säger så. Vi är i Nyköping nu, ska kolla här, göra vår grej. Så se vart vi hamnar någonstans. Lil Sam. Ja, okej. Lil Sam. Aha, okej. Dora, liten som en. Theo då, manuell bil. Jag supportar inte det beslutet. Jag föredrar ju automat. Jag har också manuellt körkort. Kanske inte syntes i den förra videon. Oj. Du dödade bilen. Nej. Jo. Hur då? Bilen är av. Oj, den startar. Är det igång? Är det igång? Vad fan! Byt förare! Manuell kan vara kul, men det är utom att åka långa resor sen när man åker till stan och då är det jobbigt med manuell. Jag supportar manuell. Det är känsla du... Känns så? Det känns... Fint, nu slipper jag åka runt i din bil. Nu får du börja köra också faktiskt. Alltså, vad sa du för något? I din sletna jävla bil, hör du det? Mm. Vad blir det för bil då, för de som undrar? Det har varit en BMW 320 sportpaket. Kolla in. Jävligt. Ja, jag sa det innan när jag snackade lite, när du var inne där. Folk hater på att jag köpte Audi och så jag ska köpa BMW istället. Så folk kommer ju älska det. Okej, vissa kommer fortfarande hata för du vet Volvo. Och raggarna och grabbarna och spila och ströga och skit. De kommer ju alltid vilja köra Volvo, men det finns många BMW lovers här som kommer gilla det. Nu har jag blivit en BMW lover alltså. Du måste tanka bilen. Jag kan köra 5 mil på den och det har jag hem 20 mil. Ja, vi är i Nyköping nu så vi drar till en bensinmack och så käkar vi en korv. Det där gillar jag. Jag gillar vad du säger. Men Theo, grattis till bilköpet. Tackar. Why you gotta do my heart like that? One more time I got a 10. Once again I got a 10. Ja, den vägde fan lite alltså. Och där kom leveransen med lite kött igen från Gudrums. Häng med. Låda du så samper på direkt från Gudrums. Tusen tack. Kommer lite kött hem till mig. Han heter R6a med kött på min telefon. Alltså så här när jag ringer. En liten mystery box med lite kött här. Och jag vet ju, jag önskade en grej och det var högrevsfärs. Det började då. Så det vet jag att det borde vara i. Och sen ska vi se vad det är mer va. Okej, fläskkarré, skittrevligt. Vi har fläskfilé. Vi har bacon. Vi har stockholmare. Hej, grabbar! Det är en massa stockholmare korvar. Det här gillar vi. Och en jävla massa, aj. Och ja, stockholmare i tjocklek. Kolla, XL. Köpt halvt 86 prolle. Högrevskorv, den här är fan rolig. 89 prolle på den. Och ska vi se här, ja, lite bacon gör mig så här med te och glad. Det var en jäkla massa bacon. Sen har vi då ett KG. Högrevsfärs, skitkul. Alltså ser du, den här baconen. Jag brukar säga att osten är pengar liksom, men alltså, kolla hur du kan stärka det här. Men nice, jag tänker det blir lite grill idag. Solen skiner från ingenstans. Det skulle egentligen vara regn och åska hela veckan, men det blir skitkul. Ska vi grilla burgare? Det var jävligt länge sedan. Jag är sugen på burgare. Jag är down på det. Ska jag hjälpa dig? Nej, ingen hjälper. Ah! Akta! Skeppet kommer! Kamerar, det regnade för 5 minuter sedan, men nu är det burgers. Det är dags att grilla lite burgare och det ska bli så jävla trevligt. Så nu gör vi så här, vi är så där. Kom hit. Vi har Factory nu i P10, eller det hade vi på midsommarafton, men kom hit. Och P10 är på. Är P10 igång? Nej, den är igång. P10 är igång. Öppna locket, på med brännarna. Så där. Så, är vi redo på den här? 3, 2, 1, fireball! Här har vi ett KG kött, tack som fan för den. Jag tänker att vi, mycket behöver vi idag. Jag tar lite mer än halva. Vi har, jag vet inte hur mycket vi har, men vi kanske har typ 600-700 gram. 700 gram skulle jag säga att vi har. Så vi ska smacka ner det här, så vi kollar om vi kan göra något magi, lite magiskt. Let's go. Sådär ja!
lite puckar färdiga. Vi ska salta, vi ska inte peppra. För jag har hört mycket om det med peppar att det inte är bra, för det bränns på grillen då och så vidare. Så vi saltar lite lätt här. Ska vi salta andra sidan när det slängs på grillen. Sen har jag en godispåse här, jag var och handlade förut. Så det vi har att arbeta med, det är brochebröd för den som vill ha det. Sen har vi min favorit, surdegsbröd, jättenice. Sour cream and pepper. Vi har den klassiska green garlic som alltid går hem. Och sen har vi en hot creole. Åh, fy fan vad nice. Jag vet inte vad det är för någonting. Åh, jävlar. Så det här kan bli nice. En applåd. Kul att höra. Sen har vi korvbröd för de som var lite stockholmare. Sen har vi cheddarost. Vi var inte på ICA, så nu får köra Coops här. Och sen har vi någon annan rackare. Så det ska bli jävligt intressant att se. Men damer och herrar, vi rullar över till grillen och kollar vad som händer där. Och jag kan se härifrån att det är på 250 fucking grader. Kan jag få lite applåd för det? Tack så mycket, tack så mycket. Tack. Det är bra puckar vi har redo här. Boys, kom och lyssna på det här ljudet. Kom och lyssna på ljudet. 3, 2, 1. Okej. Nej, ni behöver inte klappa för det. Jag trodde det skulle vara bättre. Och grillen är helt nytvättad. Jag måste ge en stor shoutout till min farsa som gjorde det. Jag skulle hjälpa till med det, men jag hjälpte inte så mycket. Det är mycket applåder bakom det där nu, och det gillar vi. Så där. Och så har vi en burger där. Jättebra. Och sen nu brukar jag brukar glömma det här. Saltet, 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 saltet. Oh. Det här kommer gå snabbt. Så vi får göra de andra puckarna redan nu. Den här blir väldigt fin. Se här nu. Lite puckar redan här. Tunna puckar är alltid det bästa, ska jag lära er. Gordon Ramsay är sådana här tjocka puckar, tror att han kan någonting. Ja, kanske är... Han har bara ett namn. Han har bara ett namn. Jag kanske inte har hans namn, men vet du vad? Kom ät mig, möt min NVM på Börja Duell. Jag kommer vinna den. Vet du vad? Philip Poon, jag vet gärna möta dig igen. För vet du vad? Jag har nya börjarkunskaper som jag tror att du inte har. Så sug på den karamellen, va? Dags att vända de här rackarna. Jag håller kaken för att det är bra stekyta. Nu kör vi fram här. Åh! Nästa! Nästa! Kom igen då! Ja, vilken... Där vill jag ha! Fan vad nice! Snyggt, vi har en fin stekyta. Vi vänder endast en gång. Nu ligger det vego början in där. Vi behöver inte kolla på den. We got the cheese. Vem vill ha dubbel? Jag vill blanda en av varje. En av varje? Det är samma, det är ingen, eller vadå, vill ha chili eller vadå? Där får du en sån. Det är olika där. Du får hämta den andra, den ligger i paketet där. De här börjarna som jag gjorde i slutet nu tror jag kommer bäst. De ser fram emot mest av allt. Vi har en ost där. Jag vill gärna ha en dubbel. Du vill ha en dubbelnugge? Du ska få en dubbelnugge, absolut. Alltså jag har inte grillat börjare hemma på så jävla länge. Vi har bara käkat bapp när vi har käkat börjare liksom. Är vi redo? Är vi redo för stekytan då? Och, jag tror det skulle vara lite bättre. Fan, Jag får brösta den. 3, 2, 1, flip that shit. Ja då, men jag tycker det är så vackert och det är så jävla kul att se att det är en fin stekyta där. Stäng igen locket och låt osten göra sin grej. Jag måste dock slänga på lite fler ostar. Sen är det nog färdigt att serveras. Vi vill ha en lite mer gulare ost, lite mer guldkänsla. Det blir ingen premiumkänsla, men ost är vit liksom. Det blir som alaosten du har på smörgåsmackan liksom. Bröden ligger upp och gottar sig, vi har en ganska fin. Det känns inte, men det är en väldigt krispig nyans på den. Vi börjar redo. Vi börjar redo här och servera börjarna. Jag tänker att jag börjar med min här då. Så det kommer köra i green garlic dressing och sen är avokadoröra. Så vi börjar med ett lock, vi tar bara typ det där. Så skit. Oj, men kolla där. Det där är sinnes. Men kolla, vänta, kan vi bara ta en sekund? What the fuck? Det är helt sinnes. Okej, så. Green garlic dressing i botten. Vi lägger på den där, en klick så där. Jättebra, och det blev ganska mycket så vi skrapar tillbaka lite så. Kör vi så där. Så, och sen ska vi ha en burger. Jag vet inte vilken vi kör på. Vilken kan jag köra på? Jag kör på den då. Kör på den rackan. Smäller vi på den där, jättefint. Avokadoröra med lite salt i. Kommer jag slänga på här på toppen. Jag tar nog också det alltså. Ja, också. Fast i botten. Okej, okay. Sådär. Lite lätt tar jag. Jättelite till där. Kör vi green garlic här på locket som ni ser här. Avokadoröra. Sådär. Inte för lite, inte för mycket. Ganska så. Okej, okay. Och så kollar du. Kör vi här. Damer där, Gordon Ramsay, vem fan är du? Det är Samuel fucking V2. Vi tar en tugga. Nej, boys. Jag tror inte ni förstår. Det här är bland mina bästa börjar gjort. Jag skojar inte. Jag svär på allt. Jag testar den här chili. Vad fan var det? Hot creole. Ja, det här är grisigt, vänta. Oh my god. Den bra. Eller? Jag tror inte ni förstår. Den var fire. Okej, bästa sommar. Du. Jag vill höra Alex resa kommer bara. Det är så bra. Bara glas. Fan gott.
Mm. Alltså helt... Det här är den bästa början jag gjort. 10 av 10. Jag har aldrig gjort så här bra början. Hands down, min bästa början jag gjort på den här grillen. Nej alltså, det här är... Ja, så det spöregnade typ. Okej, det spöregnade, men för typ så här 5 minuter sedan så regnade det som fan så här. Så vi las i jacuzzin, sen när solen kom, då var det tråkigt. Så vi vägde lite vatten här nu. Så jag går i pantomera kallingar, men vi får vara sedan. Jag har fan inga badbrallor typ just nu, så... vi tänker ta dopp ner i vattnet. Jag fan inte. Jo, jag badat här en gång i år. Det kan bli kul. Det är så jävla varmt i vattnet. Vi tänker oss att dopp ner i vattnet så langar man bickan så blir det jävligt nice. Tjena. Kalla mig, förvänta mig. Det är skönt. Får lite en kall dusch där så... Har man gjort det? Jag är klar för åren när det gäller. Skön alltså. Det här vädret som är nu de här dagarna, det stör mig som fan. Ett, jag tappar min tärn jag jobbat på nu igen. Och i en månad. Det regnar, det kommer sol. Det regnar, det kommer sol. Och det är 5 minuter emellan. Nu står jag här och fryser kaken av mig liksom. Nu har det varit sol. Regnet på väg. Och sen om vi kollar bakom det molnet så är det lite sol där borta, så kommer det inte regn igen. Det ser jag oklart vad det är. Kan de öppna gränserna bara så jag kan flyga utomlands. Igår kom min morsa in till mitt rum med den här påsen och sa bara, men det här är gamla, vad ska man säga, skoluppgifter, gamla grejer som du skrev när du gick i skolan när du var typ 8 år gammal. Så jag tittade lite på dem och jag tyckte det var jäkligt kul. Vad jag skrev. Vi har allt från så här prov, mina betyg och massa grejer. Jag vet inte varför, men min morsa har sparat på allt sånt här, så jag tänkte det kunde vara kul att gå igenom lite av de här grejerna. Det här är bara en påse av typ så här 5 påsar. Om ni skulle vilja se en video när jag typ går igenom mina gamla betyg, läxor och så vidare, där jag visar typ vad jag skrev, svarade och lite grejer under min skolgång, skriv i kommentarsfältet om det skulle vara intressant och kul att veta. Jag själv tycker det är kul ibland att gå tillbaka och kolla mina betyg och så ser jag så här mina prov som jag typ så här fick F på ibland och bara, hur fan kunde jag få F? Så ser jag vad jag svarat liksom nu och jag bara, vad i helvete skrev jag? Jag kunde skriva typ så här på vissa provsvar, jag gillar sten, jag är king och det är sån här grejer. Även inte vad jag tänkte med, jag tänkte inte riktigt på betyg då. Så det kan vara lite kul. Skulle ni vilja ha en sån video, skriv i kommentarsfältet så kan vi lösa det. Sen visar min morsa också en annan grej som jag bara, shit, jag har verkligen glömt bort där. Och det är att när jag var liten, jag vet inte hur gammal jag var. Vi ska se, det här var 6 november 2007. Jag tänkte att jag var 7 år gammal då. Jag var med i första sidan av en tidning. Jag vet inte om ni ser mig där. Här är jag. Jag tänkte vi kunde gå igenom den och kolla lite. Alltså det där är ganska kul grej egentligen. Så det var så här, Halloween, bollen som Samuel 7 år köpt gick sönder. Bollen sprack och luktade olja. När Samuel 7 år rullade sin nya Halloweenboll över golvet hemma sprack den och en oljig illaluktande vätska rann ut. Och då har jag sagt, det luktade precis som på macken, säger Samuel. Och det där är sant. Alltså jag vet inte om ni ser, men det är lite så här en boll, en dödskalleboll som så här skulle rulla runt och grejer som jag tyckte var jätteroligt. Och sen rullade jag mot spisen, eller inte mot spisen, mot så här eldgrejen, du vet, när man har huset. Vad heter det, spis? Eldspis hemma. Och sen slog jag mot en betongvägg typ. Och så gick den sönder och då kom det, rann ut så här olja som luktade bensin typ, helt sjukt. Och då ringde min morsan som hade det här företaget och bara, men det här kan du inte ha liksom, det här är ju typ farligt liksom. Eller vad är det här liksom? Det är små kids som leker med det här. Tänk att de börjar liksom slicka på det och du vet, käka och allt för det. Du vet, man, när man är kid, man gör såna grejer. Och de bara, nej men det där, nej, det stämmer inte, bla bla. Så ringde min morsa Nacka Värmdeposten och bara sa så här, men ni borde ta kontakt med dem, det här är inte okej liksom. Och sen när Nacka Värmdeposten hörde av sig till det här företaget och vart det världens grej, så gjorde de en tidning av det och satte mig först, jättesjukt. Ska vi se, vart kan man läsa mer om det här? Alltså det står ju typ egentligen bara det jag sa nu. Ja, det står en jäkla massa grejer, men det var i princip det jag sa nu precis som stod. Men det var ganska sjukt att det blev en hel, alltså värsta artikeln om det och så här, första sidan grejer, jag fattar inte. Jag fick lekit och sluta sälja den här. Tänkte det här nyllet fick jag. Jag tänkte börja med en grej och det är att alltid svara på typ minst 2 eller 3 frågor i slutet av en video som ni ställer. Och det kan vara typ så här de mest typ såhär topp 3 requested frågorna jag har fått typ senaste veckorna, månaderna, vad det nu kan vara. Så jag tänker att vi börjar med det från och med idag och det kan vara en kul grej liksom. Den frågan som jag fått mest typ senaste veckan egentligen, det är väl typ såhär när min dator ska byggas och när den blir klar. När kommer din dator att byggas, så kommer det bli en video på det och så vidare. Grejen är att jag sitter med en låda med massa grejer här i som vi ska bygga den här datorn. Och jag har ett chassi där nere och så vidare. Dock saknar jag 2 grejer. Det är ett moderkort och det är ett grafikkort.
kortet. Och de grejerna har inte kommit, så jag kan tyvärr inte bygga datorn än. Jag hoppas av hela mitt hjärta att datordelarna kommer imorgon. Nu är det söndag den 12 juli när jag spelar in det här, så jag hoppas att det kommer den 13, alltså imorgon. Då vet jag att en del ska komma, sen hoppas jag bara att båda grejerna kanske kommer då. Bara på onsdag så drar jag till Skåne, jag är borta en vecka. Jag kommer dra till, jag menar såhär Malmö, Vällinge, Falsterbo, allt det där. Hänger med Adrian, Anton och några andra polare. Vi brukar dra ner det till varje sommar, så vi tänker att vi drar ner det en vecka. Sen kommer vi då till Halmstad, vi kommer då till Båstad och så vidare. Nocco skulle dit och göra lite roliga grejer. Så vi tänker att vi hakar på det också, det kan bli jävligt fett. Så om det är någon som vet något kul som händer runt om i Skåne, Malmö, vad det nu kan vara. Om ni har något tips på videos vi borde filma och så vidare, så skriv jättegärna. Kommentarsfältet, det kan vara Instagram, DM, vad som helst. Och sen vet jag, det är en video som vi ska göra som kommer bli jäkligt fett. Vi filmade den förra året, förra sommaren, men allt blev raderat på minneskortet, för det var någon som råkade radera allt på minneskortet. Jag vet inte, jag minns inte. Skitsamma. Vi drog hem till följare, alltså typ 3 eller 4 olika följare drog vi hem till. De fick grilla en hamburgare till mig och till dem. Och så käkade vi liksom tillsammans och så vidare. Och så betygsatte jag deras hamburgare 1-10. Och sen drog vi hem alltså, ja, till 3-4 olika totalt. Och sen gav jag betyg på alla. Och sen utsåg vi en vinnare, och vinnaren fick något lite pris. Så det är ändå kul. Vi drog hem till folk, de grillar och så betygsätter man och så vidare. Det är en jävligt kul grej. Och det hade vi tänkt att filma nu när vi drar ner nu i veckan. Så om vi får dra hem till dig och du vill på att göra den här grejen, vi får filma och göra allt det där, så skriv jättegärna till mig på Instagram. Det vore fett schysst, riktigt nice. Jag vet att vi har en så länge som vi kan dra hem till, men vi behöver typ 3, kanske 4 olika till. Så skriv jättegärna om du skulle vara intresserad av det. Det är egentligen de två frågorna som har dykt upp fett mycket nu senaste dagarna, när min dator blir klar och när jag drar till Skåne, hur länge jag är där och så vidare. För jag hänger typ där varje sommar liksom. 20.00 ikväll kommer jag göra en riktig galen challenge som jag kommer börja på. Det här är bland det sjukaste jag någonsin kommer göra, tror jag. Jag har inte börjat på den än, men som sagt, nu är klockan 14.37, så några timmar smäller det. 20.00 ska jag köra en fasta i 48 timmar. Jag får inte käka någonting, jag ska bara dricka vatten och kaffe, svart kaffe, i 48 timmar. Från söndag kväll till tisdag kväll. Det kommer vara den sjukaste challengen jag någonsin kommer ha gjort, tror jag. Och den kommer jag starta nu ikväll. Så det kommer bli jäkligt intressant. Den videon kommer komma upp efter den här videon förmodligen, så den får ni inte missa. Och med det sagt, tror jag, damer och herrar, tackar för mig, tack för att ni kollade på den här videon. Det var mycket random shit den här videon. Det var under 4-5, nej typ en veckas tid har jag filmat lite random grejer nästan typ varje dag, varannan dag. Tack och jag, vi hörs och syns. Pling plong ding dong. Glöm inte för nu på Instagram också. Sampa vet heter det där. Lang lite bickor, like lite bilder, smäll på kaggen, and we out.